två stycken Landskrona-söner här i Bradenton. Rasmus Alm och Jakob Ondrejka. Jag fick ju höra här att Rasmus Alm har ju varit Jakobs tränare i unga dagar. Berätta. Nej, men när jag var 16 så åkte jag på en liten skada. Så var min sjukgymnast hans tränare. Så bad han mig hänga på och hjälpa till lite. Så det blev på det viset. Hur var han som tränare? Ja, han sa inte så mycket. Han var med och hjälpte till på träningarna och sa lite så individuella saker, typ. Ja, nu spelar ni tillsammans i samma lag. Det är ju lite oväntat då, kanske, eller? Ja, det är väl det. Ingen som trodde det, liksom. Eller jag trodde verkligen inte det. Vad säger du? Nej, men jag var hans tränare så visste jag att han skulle komma hit om inte längre, så det kommer snart. Ja, ni hade pratat lite innan kanske du kom hit, Jakob? Ja, jag har väl snackat med Rasmus några gånger innan och som sagt, vi pratade med lite om Elsbro, hur det var här och så här, så han sa det, gav mig lite tips och råd hur det var och sånt. Ja, Rasmus har ju en del rutin med en hel del allsvenska matcher. Vad kan du lära dig av honom? Nej, men som sagt, han har väl gjort en del matcher och det är väl det han har gjort bra. Så det är väl kolla på det han har gjort bra och göra efter honom, liksom. Så, göra det bättre. Göra det bättre? Ja. Ännu bättre? Absolut. Men hur är det, om jag jämför er då, ungefär samma position, eller? Jo, men det är det. Men jag tror han är lite mer, han är bättre på att slå sin gubbe än vad jag är, tror jag. Vad säger du? Nej, jag tror inte det. Alltså, Rasmus är lite snabbare än mig, så jag tror han tar det på det viset. Ni är så trevliga mot varandra någonstans. Ja. Debut för dig, Jakob, mot USAs landslag. Hur var det? Nej, det är stort. Det är den bästa matchen jag har spelat någonsin nu då, mot USAs A-landslag. Det är väldigt stort och speciellt med Elfsborg då också. Vad säger du, Rasmus, om den där matchen? Jo, den var tuff, men jag tyckte vi gjorde det bra och vi gjorde det vi skulle jobba på, men det finns mycket att förbättra. En lång säsong kommer snart här då, givetvis. Två matcher i Bradenton kvar och en hel del träning givetvis. Vad säger ni om säsongen som kommer? Mycket, mycket spännande och jag tror att det kommer bli riktigt roligt att kolla på oss detta året. Det är många nya spelare också då. Många yngre spelare, jag tänker på dig, Jakob, givetvis. 17 år, fyller 18 i år och en hel del andra. Vad säger du om det? Nej, men det är kul att de tror på unga också, att vågar ta fram. Våga satsa på ungdomar också.